Hej och välkommen till min stickpodd, stickvideopodd som ska finnas här på YouTube. Nu kör vi. Jag satt en kväll. Kan det ha varit i förrgår? Ja. Är jag impulsiv? Ja. Och satt och stickade i soffan. Och så sökte jag på stickpodd på YouTube och så dök det upp Rebecca Stickars första avsnitt. Och då sa hon någonting i stil med att det finns för lite stickpoddar. Eller det finns massor, men att det finns för lite. Jag vill ha mer poddar på YouTube. Och då kände jag så här, det där var precis som att det var talat mot mig. Nej, men jag har länge tänkt att jag också vill börja ha en podd. Eller en stickvideopodd. Just för att även om jag ibland går på stickträffar så kan det ibland kännas lite ensamt. Och så då tänkte jag, varför inte? Så här är vi då nu. Och jag tänker liksom att för det med en stickvideopodd är ju det visuella. Det vill säga att ni kan ju se vissa mönster i verkligheten och jag kan förklara samt att man kan få upp ögonen för andra mönster eller garn eller designers. Jag känner liksom så här, Instagram i all ära, men ibland kan rörlig bild vara bäst. Och jag tänker liksom speciellt när man ska kombinera liksom abstrakta mönster med det visuella. Och nu kommer vi in då till nästa. Varför jag tänker så? Jo, jag är ju lärare. Så det här känner jag är ju... Det här brinner jag ju för. Liksom. Förutom att jag är då lärare. Så, ja. Heter Linnea. Och jag bor i Malmö. Med min familj. Min dotter och min sambo. Och lilla katten. Katten är väl egentligen ganska gammal, men kan vara liten ändå, känner jag. Ja, min stickresa. Jag började sticka 2019 och är väl den här typiska pandemistickan. Jag satt på föreläsningen och jag studerade till lärare och kände liksom att jag behöver någonting att göra, annars ska jag inte fokusera. Jag började virka först lite. Jag virkade väl lite. Någon skallra. Någon napphållare. En filt. Men jag kände liksom att jag ville göra någonting större. Eller så kan det vara att det garnet jag använde var typ enbart akryl och bomull. Och jag kände liksom att... Nej, jag vet inte. Jag började nog, det första jag stickade var nog ett par benvärmare. Tyvärr har jag repat upp dem så jag kan inte visa dem. Men i reflexgarn. Jättevarmt och sticksigt. Och jag kände väl att allt för övrigt, att jag kände att det var lite ensamt. Just då var det bara jag som stickade och så. Under pandemin så kände man väl, många kände sig ensamma, men även efteråt. Det var den enda just då som stickade i min närhet. Och jag pratade väl egentligen så pass mycket med min mamma så att hon även hon tog upp stickningen ett tag. Men jag behövde helt enkelt träffa fler och jag försökte väl liksom... Gå på vissa stickträffar. Men det är inte alltid att de är i närheten. Eller de datumen man kan. Och så. Egentligen är det en jättebra övning. För jag behöver verkligen öva på att träffa människor, tänkte jag säga. Det gör jag ju varje dag när jag är här på mitt jobb. Men som inte är barn. Och som är vuxna. Som man måste hålla ett samtal med. Och då är stickning som är bra. För att där är liksom så här, alla här gillar stickning. Och det är så mjukt och fluffigt. Men den här stickvideopodden då tänker jag att
Jag kommer då prata en hel del om mönster och designers och roliga garn. Det blir det som själva upplägget är. Och alla dessa kommer jag skriva i beskrivningen. Så att jag säger det redan nu. Så att om jag glömmer säga vad någonting heter och sånt, så ska jag i alla fall ha skrivit det i beskrivningen i alla fall. Och jag tänker med dagens video tänkte jag att prata lite om vad har jag nyss gjort klart. Och dels vad som är liksom på stickorna nu. Vad jag vill lägga upp. Och sen prata lite om monogam stickning eller ej. Är jag den här som klarar av att ha fler projekt igång? Eller är jag enbart ett projekt åt gången? Det ska vi prata lite om. Och ja, just nu så sitter jag inne på min dotters rum. Det är inte jag som är ett fan av pyjamashjältar och frost och så. Men jag tänker att ni är här för att komma och lyssna på mig. Och kanske inte på inredning och sånt. Jag bor i en lägenhet, så att ibland kan det vara lite svårt att hitta ställe där man kan sitta. Men nog om det. Denna lilla hettan är då precis klar. Den heter Lillebrors hetta. Och jag vet faktiskt inte om den ska vara till en lillebror. Det är till en gravid kollega som ska få denna. Jag har faktiskt stickat en mössa innan till en kollega och kände liksom att ja, men det här vill jag nog göra igen. Så de kanske kan komma ihåg mig, eller det går ju ganska snabbt. Men Lillebrors hetta av Anna Hidesjö, och hon heter på Instagram Anna Hidesjö. Ja, sjö, fast ta bort prickarna. Jag har stickat en sån här en gång innan till en släkting. Och jag tyckte att det var så roligt. Jag brukar beskriva det som, alltså det kan se kanske komplicerad ut, eller andra som inte stickar tycker att åh gud, det ser jättesvårt ut. Men jag brukar beskriva det liksom som att det är som att följa ett recept. Du bara gör precis som det står. Kan du aviga och kan du räta maskor, så kan du göra en sån här. För det är ett väldigt repetitivt mönster liksom. Man gör bara om och om, och om igen. Så jag tycker den är väldigt fin. Den är stickad av Sandnes Sunday. Som jag köpte på Slakta Stashen. Så jag tyvärr inte banderollen. Men en grön, olivgrön färg skulle jag säga. Och jag tycker att mönstret är väldigt bra. Också för att jag gillar mönster. Speciellt när man provar på något nytt mönster där designern håller en i handen samtidigt liksom. Nästan när man har mönstret. Och det tycker jag att den här gör. Jag tror den här är 3-6 månader. Så det avgör räta minskningar här bak och I-cord. Snören. Så detta gjorde jag på en helg. Så den rekommenderar jag om man har en bebis i närheten eller så. Med ett mjukt och följsamt garn. Nästa grej då. Och jag känner att det börjar bli varmt. För sommaren är på G. Men då passar den här perfekt. Detta är min älskling, tänkte jag säga. Ska vi se här nu om jag kan visa den utan... Hur ska visa den här bäst? Oj. Jumpbomb.
Helleborus. Heter den? Och den är ju skapad av Sanna Wingård och på Instagram heter hon Iolora. Och den här är lite rolig för att den stickas i lite olika delar. Jag började sticka den här spetskanten redan förra sommaren. Som är både på framsida och på baksidan. Och sen plockar man upp maskor här. Och så kan man se, man kan ju se ganska tydligt. Så här börjar man sticka här då. Och sen så satt man ihop både framsidan och baksidan. Och sticka ett stycke. Och sen så ska det då bli en ärm här. Jag påbörjade på den här sidan. Men jag kände liksom att det blir så nällade att börja på andra sidan också. Så nu börjar den också. Snart ska det bli en ärm därmed. Vad kan man se här då? Ganska tydligt. Detta är ett handfärgat garn. Därav ganska tydliga färgskiftnader. Men jag tycker att det är lite charmen av det. Det man också kan se är att mina avia och räta varv är inte alltid så jämna. Och jag vet att man kan... Oj, gud, jag var mitt i ett projekt här. Linnea. Nej, vi ska inte... Nu får jag plocka upp dem där sen. Jag vet att man kan byta ut tipparna. Så att man har på ena sidan har en storlek och på andra sidan har man en annan storlek. För jag har Knit Pros Symphony, tror jag den heter. Där man kan plocka av tipparna. Och har flera sådana här band som man kan byta. Så det vet jag inte om man kan. Men jag känner liksom att jag får prova och se om det hjälper med blockning. Garnet. Ska vi se här nu. Det roliga med då det här projektet var att ibland kanske man börjar med att hitta ett projekt. Och sen köpa garn. Eller så köper man garn först. Och så hittar man ett mönster. Jag köpte... Nu blir det här spegelvänt. Men... Dandelion Yarns. Som inte görs längre. Tyvärr. Och jag köpte det på en... Släppte stashen för 2 år sedan. I en tröjmängd. Och jag kände att den lade där i... bland mina garner och jag kände att jag måste göra detta. Så då sökte jag på det här garnet på Ravelry. Som är det här fantastiska garnmönster, sticknings, virknings, digitala biblioteket. Där andra lägger upp mönster och till exempel som nu då med den här mössan att jag kan lägga upp garnet. Och sen så kan andra som bara sa, åh men... Sunday, Sandnäs. Vad kan man sticka med det? Så kan den här komma upp. Eller så såg jag nu att jag sökte på det här garnet. Och så att de hade stickat då den här Helleborus. Och så gick den vägen. Det här fina garnet är då Dandelion Rosy Sport. 100% organiskt merino extra fine. I färgen Powder Cake. På 100 gram är det 320 meter. Så att, ja, det är ganska litet. Det står här också. Färgerna kan variera, så vi rekommenderar att alternera varannan rad. Men det struntar jag i. Den här vill jag ju ska vara klar till sommaren, känner jag ju då. Så den är... Den jag sticker på mest just nu, det är fram och tillbaks. Men det är ju bara ärmarna kvar här. Och sy ihop, ja. Kanten här. Sen
är det inte så mycket kvar av den. Så att... mycket, mycket bra projekt. Nästa projekt är en sjal. Jag var på hantverksmässan detta året. Och då provade jag på kallfärgning. Att kallfärga eget garn. Vilket var så roligt. Kreativiteten var på topp. Det var jättekul. Så på montern, hon heter Lisa Linkvarn. Och den här är den färgade. Och som ni ser är den ofärgade. Så här var färgen från början. Och sen lade jag till blå, grön, lila, lite rosa. Och än så länge kan man se färgskiftningarna här. Garnet som det är färgat på är 70% merino och 25% mullbergs silke. Så det är extremt mjukt och väldigt tunt. Eller väldigt, väldigt tunt. Fingering garn. Jag är väldigt stolt över mitt första egenfärgade garn. Jag kommer bära denna med stolthet i sommar. Jag måste lägga på ett kol med denna, för som sagt, det börjar bli varmt. Mönstret, så här liten ska den inte vara, utan den kommer bli mycket större. Är också av Lisa Linkvarn. Men jag vet svar inte vad mönstret heter. Men det är från henne i alla fall. Och den här hoppas jag som sagt att den blir klar till sommaren. Den passar säkert jättebra till en klänning eller någonting sånt. Sen ett inte så somrigt projekt är min fluffiga lilla Gina Genser. Detta är från Sandnes, ett av Sandnes mönsterhäften. Nu vet jag inte vilket, men det kan jag skriva ner. Jag har letat på Ravelry, men den verkar inte finnas på Ravelry. Det är en vanlig raglan eller raglan tröja kan man säga. Den har ganska hög ribb här uppe. Sen kommer det ärmar. Här kan man se raglan minskningen. Det är, jag vet inte. Alltså jag provade den var väl typ lite under naveln, så det är inte jättelångt kvar. Det var till slätstickning. Det är jättelång tid. Och sen är det att det börjar bli varmt nu. Det blir lite klistrigt. Då garnet är. Om man kollar på banderollen här så är det en borstad alpaka från Sandnes garn. Och det är 96% borstad alpaka och 4% nylon. 50 gram är 110 meter, så det är ganska tjockt. Jag är inte jättepepp på denna, så att jag vet inte riktigt om jag den kommer få ligga och vila lite. Eller om jag bara ska köra på och sticka på. Jag har haft den här på jobbet ett tag, men jag känner liksom att jag sitter på jobbet och stickar. Men den blir lite stor att ta med sig och plocka upp. Det blir liksom sånt som att man har en hel tröja i lärrummet. Tar lite plats. Men jag kan tänka mig typ en vit skjorta under. Så här. Vackert. Ja, och ni ser att det är grå färg. Det står inte vad det är för färg. Men färgnumret är 2650. Men jag kan gissa att det är
grått. Eller något. På påsklovet så var jag på semester. Och då tänkte jag så här. Jag hade min stora tröja. Men jag ville ta med någonting litet. Att kanske ligga i solstolen eller sitta på balkongen och sticka. Så då tog jag med ett mönsterhäfte som jag har köpt på Hantverksmässan. För 2 år sedan. Eller var det 1 år sedan? I alla fall, det var inte detta året, utan det var året innan. Och om ni ser vad den heter. Linnea. Ska jag försöka inte visa mönstret? Eller? Linnea Sock. Socko av Jenny Alderbrandt. Jag vet inte vad hon heter på Instagram. Så jag kände liksom att jag behöver ju sticka denna. Grejen var när jag tog med mig, när jag var på semestern, så tog jag bara med mig en sorts stickor. Vilket var 2,75. För då tänkte jag att men det sticker jag själva strumpan i. Det jag inte tänkte på, att jag vill ju gärna ha lite någon mindre sticka på ribben. Så jag känner liksom att ribben är lite lös. Så det är jag inte jättenöjd med. Men ja. Sen är det ju det här andra faktumet att på ett parti, speciellt här i början, stickas det med 3 färger. Och det har jag inte gjort innan. Jag har stickat fler färgstickning innan. Jag vill verkligen att det ska vara min grej. Flotteringarna, alltså baksidan, det ser ju bra ut. Det är bara det att jag för hand tar av garnet, snurrar det för att sen ta upp garnet och sticka vidare. Och det finns bättre sätt, vilket gör att flotteringarna där bak, kallas det detta då, flotteringarna, löper inte lika bra. Och de flerfärgstickningarna jag har gjort har blivit lite tajta. Och jag känner att strumpor vill jag inte ha tajta. Så jag vet inte om jag kommer repa upp detta. Även om jag inte tycker om repa. Men vi får se. Alltså jag har ju inte kommit jättelångt, men jag känner ändå. Alltså det här kanske inte ser ut som någonting för er, men det tog en några kvällar att läsa mönsterhäftet. Det känns som att det här, jag vet egentligen inte varför det tar emot så mycket, men jag känner mig inte med pepp på det, och det får vara okej. Okay. Jag behöver inte göra dem just nu. Garnet som stickat i Arvetta, Filcolanas Arvetta. Vilket är 80% superwash merino wool och 20% nylon. Detta är ju deras vita color 101. Sen är den grön som är färgen 809. Och sen den rosa. Och jag hittar inte banderollen. Men det kanske borde stå här. Gammelrosa 187 stod det i mönstret. Perfekt. Men det har jag på stickorna. Vet inte om jag kommer fortsätta att ha dem på stickorna. De kanske får åka av. Eller så får de ligga där och vila. Men det känns nästan som jag skulle behöva en omstart med dem. Vad vill jag lägga upp då? Om jag får välja. Jo, i förrgår så bokade jag och en vän en resa till Frankrike i sommar. Aldrig varit i Frankrike. Hon och jag har väl rest en gång när vi var 18 kanske. Men detta året fyller vi båda 30. Och det ska bli så kul. Men nu blir jag ju stickfingrarna så här. Oh my god, jag måste ha någonting att ha på mig där. Kan ju köpa kläder, men det är inte lika roligt. Utan tänk er en sommartröja eller linne. Jag har 2
sommartröjor som jag stickat, så jag kan visa en annan gång. Ett linne hade kanske varit väldigt kul. Men nu har jag ju den här också. Eller burusen. Det ska bli pepp på det. Så det är någonting som jag är sugen på. Grejen är att jag vet inte om jag har något garn till det. Har jag massor med garn? Ja. Vill du köpa mer garn? Jag vill alltid köpa mer garn. Men det skulle betyda att jag skulle behöva köpa en tröjmängd av något. Typ något linaktigt. Jag gillar lin. Jag vet att det finns lin. Rent lingarn av till exempel Järbo. De har något linne. Så jag tror jag sett gratis någonstans. det kanske jag kan göra. Någonting annat jag då har. Jag har ju då massa med garn. Och för det var en del för, vad var det, för någon månad sedan som jag fick för mig att jag skulle sticka något restgarn stickat och var helt inne i det. Samlade ihop massa restgarn stickat, köpte någon annans restgarn. Jag började sticka en kofta i restgarn men kände bara så här. Det blev inte bra. För att alla färger kände jag bara att det blev så tungt och allt bara blev rörigt och brunt typ. Eller mot alla färger. Jag skulle mer vilja göra när man har mer gradient. Alltså man har kanske gult till orange till rött till någonting liksom. Så jag har massa restgarn som väntar på mig. Egentligen skulle jag liksom behöva säga till mig själv att du får bara använda restgarnet. Men så kommer ju alla de här kli i fingrarna. Så det vill jag också göra. Sista då. Som jag har faktiskt gjort en provlapp på. Som kommer att åka upp på stickorna. Frågan är bara när. Detta är dess sticklapp. Vad heter det? Ja, det heter väl? Ja. Ni förstår vad jag menar. Där jag har provat garnet och provat mönstret. Är det kanske någon som ser på detta som bara säger, åh, det är ju en sån. Just den här färgen är ju det som är på själva mönstrets bild. Om jag säger så att garnet är Järbo svensk ull. Och färgen heter Copper Mine. Och mönstret heter ju då Gryten. Min kära fader fyller 60 detta året. Och jag kände att jag ville göra någonting till honom. Jag har stickat en hel del till min mamma. Men det här kommer bli jättebra. Jag kan verkligen se honom i den här färgen. Jag kan verkligen se han använda den. Och det här, det kommer bli jättebra. Så det här är ju bestämt, men jag har redan köpt garn till den. Och så av en slump så gick jag in i en hobbybutik och så att de hade nedsatt pris på just den här mönsterhäftet där den finns. Nu ska vi se. Om jag kan hitta den. I Gryten. Jag kommer inte göra med hålärmar här. Och kanske inte så långa ärmar för att han kommer skita ner dem. men jag, en Gryten. Jag hade velat lägga upp den redan nu. Han fyller i december så det är ju liksom ingen stress fast ändå. Jag vill inte känna någon stress. Jag vill inte stresssticka denna fina kofta. Så det har varit skönt om den har varit klar redan i oktober så den bara kan ligga och vila. Men då känner jag mig rätt. Kommer det inte ske. Men det behöver liksom inte vara att man sitter och stressstickar den i alla fall. Så den kommer följa med det. Då har vi kommit till sista punkten.
Och det är ju det här med monogamsticka eller ej. Med tanke på ändå mängden projekt jag har igång kan man ju då säga att nej. Jag klarar inte av att ha bara ett projekt igång samtidigt. Och jag vet inte hur detta hände. Eller jo, jag har mina teorier. När jag virkade, då var det inte då att jag hade flera projekt, utan då hade jag ett projekt. När jag började sticka hade jag bara ett projekt. Sen så märkte jag att det fanns olika tillfällen där jag ville ha olika sorters stickningar. Till exempel när jag jobbade. Jag vill inte ha en stor tröja att sitta och sticka med. Kan jag. Men det är lättast att sticka raggsockar eller någonting annat. Och speciellt att när du sitter på jobb och är trött, då kanske du vill bara ha slätstickning eller inte så jättesvåra mönster. Däremot vill man kanske ha något annat mönster när man känner såhär, åh gud vad kul, jag vill utmana mig, jag vill lära mig. Jag vill lära mig olika uppläggningar eller kanske då ett par strumpor i trefärg. Då är det är en sorts stickning liksom. Sen finns det ju socialstickningen, kallar jag det. När du sitter då kanske på stickträffar eller så. Eller kanske sitter och framför tvn eller vad det nu skulle vara. Då vill man kanske också bara ha något slätstickat. Sen den tredje varianten är ju kanske då behovsstickningen. Och den brukar slinka undan eller slinka in. Lite då, speciellt om man har barn eller som bara, åh, nu vill jag sticka en present eller nej, nu har jag sett det här lätta mönstret som kanske tar en helg, det vill jag prova på. Eller jag köpte det här jättefina garnet nu, jag måste prova det nu. Så det är nog därför jag tror att jag har kanske alltid en stickning som jag har i soffan. Och sen har jag oftast, det är oftast inte samma mönster som jag har på jobb. Just eftersom, ja, jag vet inte, det kan bli lite tråkigt. På så sätt. Och sen så är jag väl så här ibland, när då till exempel en strumpa inte blir som man vill. Då är det ganska nimt att okej, jag lägger upp någonting annat som är min kö. För en kö finns. Jag vill mycket. Man vill mycket och tiden räcker inte till. Sen samtidigt så vill jag inte repa. Jag tycker det är jättejobbigt att repa. Det tar emot att repa. Och skulle det vara då att jag börja ett projekt som jag kanske egentligen inte känner jättehelhjärtat för, eller jag kanske känner helhjärtat just där och då, men sen så blir det inte av, då är inte det värt det. Så att de grejerna som ändå stickar, de har fått vänta länge i kö för att jag verkligen fått känna att det här är någonting. Jag tror inte att det finns någonting jag har stickat som jag känner såhär, ah, det här var riktigt onödigt, eller varför sticker jag det? Utan jag väljer väl vad som får komma upp. Och sen är det väl, jag vet inte riktigt egentligen vad som är lagom, för jag blir så stressad egentligen när det är, alltså skulle jag ha mer projekt så hade jag kanske blivit stressad, men så samtidigt så är det ju de här många projekten som är uppe som gör att jag stickar. Alltså ibland känner jag bara såhär, men det är bara slätt stickning. Jag vill inte sticka detta, det här känns inte kul, det här känns inte utmanande. Och då blir det ju ingen stickning. Då är det bättre att lägga upp någonting som jag känner är på lust. För det är ju just det, jag kör mycket på lust. Jag startar den här stickvideopodden på lust. För att vad, för varför annars liksom. Vi lever ju inte i samhället nu där alla våra kläder måste skapas. Utan det är ju ett sätt att uttrycka ens kreativitet. Eller i denna stressade värld behöver jag bara lite paus
från allt med sociala medier och annat. Och jag har under många års tid varit sjukskriven till och från. Och jag kan känna liksom att jag skulle börja sticka innan liksom, för att ibland är stickningen en sån räddare där det är bara så här, när det känns som att hela världen ska rasa samman. Men då har du stickningen, och det enda du behöver göra just där och då, det är att följa det här mönstret. Du kan inte tänka på någonting annat, utan du måste bara fokusera på detta. Så jag är så tacksam för stickningen. Och att jag får liksom utlopp för min kreativitet och känna mig hel på något sätt. Vilket känns väldigt så filosofiskt. Men det är så jag känner. Så det var det för idag. Som ni hör så kommer inte jag sluta sticka på ett tag. Där får armarna trilla av för mig. Behöver börja lära mig sticka med fötterna. Så jag hoppas att det här är någonting som ni tycker är roligt att höra. Jag kommer fortsätta babbla. Sen får vi hoppas att ni tycker det är roligt att lyssna. Jag kan avsluta då med en fråga till er. Hur känner ni med det här monogam? Att det ens är ett ord, eller jag vet inte om det är ett ord. Men hur känner ni liksom med hur många projekt ni vill ha uppe på stickorna? Alltså, klarar ni bara av att ha ett och kör ni det fullt ut? Eller har ni lite, precis som jag, lite olika påsar? Där det är så här, oh, men nu kör jag upp den och nu gör jag det. Det hade varit väldigt spännande att veta. Ni får gärna kommentera. Jag finns på Instagram, of course. Där jag heter Ingrid Linnea Skapar. Precis som denna YouTube-kanal heter. Så att det blir ju lätt. Det ses där. Ni får gärna skriva något på Instagram. Eller så får ni kommentera här. Ni får gärna följa. Så ses vi. Ni får ha det så bra. Tack för mig.